bussen till Göteborg. Det kändes som jag hade kortare när jag började i Karlstad, men det blir nog bra. Nu är det dags. Henke och Viktor, tack för underbara dagar. Mycket trevlig start på den här resan. Jag pratar säkert skithögt också, för jag har öronpropparna i. Okej, vi hörs. Tja! Ser ut att få det hela vägen till Göteborg. Jag försökte boka om färjan till Tyskland till idag, men det skulle kosta typ 1500 extra, vilket var vad jag betalade för hela färjeturen. Så att det blir till att vänta tills imorgon. Så jag åker och hälsar på Malin, dricker lite öl och käkar god mat kanske. Får vi se. Jag försöker febrilt komma ihåg vad stället hette som vi var på i Karlstad igår. Eller vi var på många ställen, skulle tilläggas, men det var en liten krog vid sjön som hade bitburger. Då blir man glad. Så Karlstad får högsta betyg som sommarstad. Nora däremot. Första timmen idag, Karlstad till Åmål, rätt magiskt genom Värmlands skogarna. Jag tror jag kanske mätte en bil. En bil! Ja, det är snö. Sjukt där. Riktigt lyckligt dragning. Och så fick jag sol också. Vi var helt inställda på tokeregn. Och när jag säger vi, då är det inte jag och motorcykeln som jag menar, utan det var mer att Henke och jag och Victor pratade i morse. Inte helt då igen. Men han verkar fortsätta bra. Jag tror närmast läget i Göteborg var typ 12 mil eller något nu härifrån, men jag var 20. En riktigt dålig kameravinkel. Jag har liksom klippt mitt huvud och ser man vätskan där nere. Jag får köra sugkropparna på den. Jag byter kameravinkel. Det här är fan en coolare vinkel. Det här blir fan sista kameravinkelbytet. Det är jättejobbigt att byta kameravinkel. Tjena! Undrar om jag kommer lära mig under den här veckan att liksom hur man pratar med sig själv. I don't know. Bara jodla på. Det hade varit lättare om man fick dricka bärs, men det blir svårt. Adios. Jag skulle i princip kunna träna på min enormt breda italienska som jag har jobbat på. Buongiorno. Ah, det får jag ta sen. Ja, vad fan. Det blev ett kamerabyte till. Det är lika bra att ta en jäkla massa vinklar. Så har jag dem sen. Som ett sparkapital, typ. Det blir kanon. Jättesvårt att lägga i ettan när man har stödet nere. Noob! Nope. 20 grader varmt. Solen mestadels med. Roliga gatnamn som Garmin-tjejen försöker säga. Tisselskogsstomlugnet. Det låter jättekul på Garmin-engelska. Eller Svängelskogsstomlugnet. Det är där jag ska in i alla fall.
Varför du säger att jag ska fortsätta på väg? Det är klart att jag kör fortsätter på vägen. Oj, jävlar! Eller kanske inte. Jesus! Vägen bara försvann under mig. Okej, jag ska inte skylla på dig igen. Det är nästan störd. Jag skulle vilja åka tillbaka och åka upp för den igen. Ja. Jag får nog fler backar, gissar jag. Alltså, dra åt helvete. Det är betalning redan. Skulle Henke gilla. Och många andra också, förstås. Jag är någonstans runt Trollhättan. Tror jag. Det är inte riktigt helt hundra faktiskt. Ta bort kontakten med kameran innan så att jag körde på ett tag. Se av den. Det är lite tomt att inte se Viktor och Henke i backspeglarna, men det kompenseras av typ kanonväder. Ja, den här semestern har inte kunnat börja bättre. Det är galet. Så jäkla fint. Helt löjligt. Så jäkla löjligt. Det kan väl vara sånt här väder nu i en vecka eller två. Eller så kommer jag kanske säga helt tvärtom när jag kommer ner till Italien och 40 grader varmt och går till ställen. Ja, det blir kalas. Det är en hjärtrum. Hjärtrum heter det här. Hjärtrums. Okej, okay. Det blir nog bra. Ett samhälle. Så det här är nästan barnsligt bra. Jag kommer till Tyskland ska jag försöka ta på ett annat fäste till kameran. Så det är i mitten så man får lite mer fyr. Jag får hålla till godo med det här så länge. Hitta får på naturreservat. Skitfint. Hej! Fårstek kanske ikväll. Ja. Tre mil kvar till Göteborg. Man är liksom... Det är landsbygd fortfarande. Fullständigt makalöst bra körning. Förutom sista biten när det ligger rullgrus i kurvorna. Jag tar lite piano. Piano. Jag kan ett fyra. Det har blivit hela dagen. Det har varit grymma jävla vägar. Så jag körde på lite. Vad tar med det? Har en och en halv mil till Göteborg centrum. Skönt. Götelaberg. We'll be right back.
ska gå och lägga mig sen. Barn är Tyskland. Då jävlar. Hörs. Tja.